Jag sitter tillsammans med Alva Myrdal här och vi pratar lite grann om Sverige och folkhemsbygget och familjen och sådär. Jag har ett foto här med dig och din familj som jag tänkte att du gärna skulle få berätta lite grann vad det är vi ser på det här kortet. Ja, egentligen så brukar jag inte vilja att familjen blandas in i de här politiska ärendena. Men jag förstår inte riktigt här, för det, som, jag menar, familj och politik, det är ju det som du har hållit på med hela ditt liv. Det är det som har hört ihop i hela din gärning. Redan när jag träffade dig för 50 år sedan snart så hade du massor med idéer om just familjepolitik och om sådana här storbarnkammare där liksom samhället skulle sköta om barnen istället för föräldrarna. Sverige är ett extremt land. Till många saker som vi är världsledande i hör ensamhushållen. Över 40% utav de svenska hemmen är ett ensamhushåll. Det är fler än någon annanstans i världen. På många håll skulle det nog ses som ett misslyckande, men i Sverige är det här inte alls lika entydigt negativt. Man måste ju ha råd för att leva ensam. Många svenskar tycker att det är lyxigt att inte behöva ta hänsyn till andra. Det är som att när de mest grundläggande behoven, tak över huvudet och mat för dagen, är tillfredsställda så återstår egentligen bara en tydlig mening med livet. Att förverkliga sig själv och sina drömmar. Att göra den där jobbkarriären, breaka med rockbandet eller bli distriktsmästare i aerobics. Och om andra familjemedlemmar på något sätt står i vägen för det här så får man kanske offra den där gemenskapen man hade med dem. Även om många av oss säkert gärna skulle vilja ha någon slags deltidslösning om det var möjligt. Kanske vara singel sådär fredag, lördag och tillhöra en familj resten av veckan. Sverige är ett land där det kanske bättre än någon annanstans lämpar sig att studera den här motsättningen hos människan. Den egna viljan och hänsynen till andra. Den svenska staten stöder individen och hennes rättigheter. Inte som i andra kulturer, familjen. Man ger ett skyddsnät som annars man behöver släkt och vänner till. Är det så att vi inte längre behöver familjen som livsform i Sverige? Det här med ensamheten och ensamhushållen som en välfärdsfråga. Vi har råd att leva ensamma. Och det verkar vara en fullkomligt avgörande faktor. Det finns en slags grundläggande grej att människan hela tiden kämpar för sitt oberoende. Och det här med att leva ihop med andra människor och dela sin vardag med dem. Det är någon slags kompromiss som hon gör så länge hon inte har råd. Och när hon slipper det, då är hon jävligt glad och nöjd att få sköta sig själv. Och själv sitta och zappa framför tvn och bestämma. Det finns en slags grundläggande motsägelse, tror jag, i människans väsen. Jag är alltid väldigt skraj när man kommer in på det här människans väsen och sånt. Men det finns en grundläggande... Det är roligt att komma in på människans väsen, ja, även om det är människans lite otäckt. Väsen är kul. Vi är det enda flockdjur som söker ensamheten utan att vara sjuka. Alltså alla andra flockdjur, när de går för sig själva, då är de sjuka eller döende. Vi är det enda flockdjur på denna jords yta som söker ensamheten utan att vara sjuk. Och jag hoppas måste jag Ulf Lundell tittar där hemma, ja. Berg söker sin flock. Ja, ja. Det finns den där paradoxen, den här liksom spänningen finns i vårt väsen, tror jag. Och jag tror att om vi drar det för långt åt något av de här hållen så blir vi olyckliga. Ju mer man har fått smak på det där hur man vill leva sitt liv, desto större kompromiss innebär det att foga sig till någon annan. Jag kan erkänna att när jag var singel så gjorde jag en slags lista på absoluta grundkrav som jag ställde om jag skulle kunna tänka mig att överhuvudtaget överväga att flytta ihop med någon. Det blev så här typ 40 punkter, kommer jag ihåg. Och bland annat så här att man inte fick dricka kaffe på morgonen eftersom jag föredrar att dricka te. Och man fick inte lämna så här smörbluppar i marmeladen eller hårstrån i handfatet i badrummet. Om inte den här listan infred så tyckte jag att men det var bättre att leva ensam. För vi svenskar har skapat ett positivt ensambegrepp och till det har vi också lånat ett nytt ord, singel, från engelskan. Det är egentligen ett neutralt ord. Det kan vara såväl positivt som negativt. A single man, en ensamstående mamma, det är inte direkt någonting sådär åtråvärt. Men i svenskan så har vi lånat in ordet huvudsakligen i en positiv betydelse. En singel är en människa som lever ett ganska intressant liv, gör som hon vill, tar hem vem hon vill och njuter av sin egen självständighet. Och till exempel så
fanns det ju också ensamhushåll givetvis på 1800-talet. Fast vara ensam då, liksom, det var ju en... Var man inte utstött då, eller? Det var ju mer en, ursäkta, det var ju mer en position lite grann av svaghet. Mm. Man har ju verkligen byggt synen på den ensam stående människan under 1800-talet var då. Som sagt var lite udda på marginalen, lite synd om, lite löjlig sådär. Exakt, men, och skulle inte ha kallats en sån här torpargubbe som satt utanför på backstuga eller någonting. Och de skulle vi inte kalla för singel, eller hur? Är farbror singel? Är farbror singel, ja. Det var märkligt. Har farbror skilt sig från tant Johanna? Nej, men idag så lever människor singelliv eller ensamstående liv i storstäderna i sådana lägenheter som är byggda för 100 år sedan eller någonting sånt där. Och då byggdes för... arbetarfamiljer. En etta med kök, det var standardbostaden för en familj på kanske 6-7 människor eller något sånt där. Ibland hyrde man till och med ut någon skrubb och folk fick ha och sova och så vidare. Det är ju lite lustigt på det viset att vi har användning för dem i vårt samhälle. Ja. Alltså, genomsnittliga bondehushållet är ju väldigt länge, och det vågar man säga, i sekler handlar det om liv i ett enda rum. Mm. Och allt sånt här compact living i ettor i storstäderna, det finns alltså, på ett sätt så finns det en väldigt enkel och tydlig koppling tillbaka med livet, hur det levde så att säga i bondehushållet på 1600-talet. Som på också vilket var, sätt då? Ja, det var också extremt sådana compact living. En hel familj i ett enda rum, väldigt många funktioner koncentrerade till en väldigt liten yta, det är inget nytt. Det är alltså som vi undan för undan har sparkat ut de som har hindrat vårt självförverkligande tills vi till slut är själva kvar i lägenheten och kan styra och ställa och låta allting anpassa sig till oss och våra tider. Singen, det är alltså en kvarvarande rest av det som en gång var en familj i det som en gång var en familjebostad. Är det så att singen i själva verket är ett nytt slags familj? Nej, kan det väl inte vara med familj? Det betyder ju mamma, pappa, barn. Eller? Nej, faktiskt inte. Ordet betyder egentligen de som bor under samma tak, alltså de som delar bostad. Utgångspunkten har alltid varit det praktiska. Vad består hushållet av? Ett tag så var det ju de som bodde och arbetade ihop, men på 1800-talet så försvann bondehushållet allt mer. Och en familj blev helt enkelt de som åt, bodde och konsumerade tillsammans. Det var en anpassning till industrialiseringen. Om dagens familj allt mer består av en enda person, så kanske det är ytterligare en anpassning. Nämligen till marknadskrafterna och till tillväxten. För ju fler hushåll det finns, desto fler prylar måste man köpa. Därför att om alla människor måste köpa varsin bredvids-tv och varsitt monopolspel och så vidare istället för att man har ett per familj, då blir det mer fart på tillväxten. Ja, alltså det där är ju ett väldigt snällt sätt att säga det på. Ja, jag säger det på ett väldigt snällt sätt. Du kan säga det på ett elakt sätt. Ja, nej, men för det där är ju egentligen djupt problematiskt tycker jag snarare då. Ja. Att det finns en ekonomisk logik i att hylla individen. Därför det är precis som du säger, det är ju bättre då att man har alla dessa individer som köper varsin plasma-tv än att man gör det i större enheter. Det finns alltså ekonomiska intressen i att göra oss ensammare, ja, som tjänar på det. Ja, om man då med det bortser från den här bilden att det sitter några sådana här gökar i ett rökigt rum någonstans och bestämmer hur det här individen... Och skrattar ondskesfulla skratt. Ja, just det. Dårar, vi ska visa dem allihopa. Ja, vi ska införa individualism. Alltså, det här är inte ett följd på något vis av några enskilda människors beslut, om man säger så. Jag tror att det här är en ekonomisk logik. Den finns inbyggd. Det är självdrivande. Ja, det finns en mycket, mycket större och mycket mer komplicerad mekanik som också driver oss i den här riktningen. Det är det jag menar när jag pratar om individualism. Inte som ett val, utan som ett öde. Det är alltså antagligen så att om vi fick det betydligt sämre i Sverige, ekonomiska problem, stagnation och kanske olika oroligheter och depressioner, då skulle också familjen komma att betyda oerhört mycket mer för oss. Familjebanden och släktbanden mellan människor skulle komma att stärkas. Och intresset för våra idag föga uppskattade släktkalas skulle kanske börja blomstra. Ja. Men du vet, jag har pratat med kommunen och jag säger det. Ja, nej, men vet du vad de säger till mig då? Då säger de så här:
Vi har inga platser, förstår du. Ja, men vad ska jag göra åt det? Det är ju inget, det är ju inte mitt ansvar. Ja, men pappa måste ju, han måste ju ha hjälp. Han är ju gammal, han är ju skröplig, han klarar sig ju inte själv. Jag förstår inte vad de menar att jag ska göra. Ska jag ta hand om honom här? Ska han bo här hos mig? Vad ska jag göra åt det? Eller hur? Nej, men jag säger det. Det är ju deras ansvar. De kan ju inte lägga över det på mig, säger jag. Din pappa är skröplig. Vi kan inte ta hand. Du får ta hand om honom. Herregud, jag har ingen utbildning. Jag kan väl inte sånt där. Skulle han bo här då? I Sverige, familjen består av mamma, pappa, barn. Jag är van vid att familjen är den utbredda familjen. Det är far och mor och deras syskon och kusiner. Och det är en stor familj. Och det hade jag ju svårt att vänja mig vid här, och har jag fortfarande. Ja, här sitter jag och studerar en helt autentisk svensk kärnfamilj. För det är verkligen det här som är idealet för hur man ska leva i Sverige. Nästan ingenstans på jorden tror jag att det skulle uppfattas så extremt som det skulle göra just i Sverige. Om låt oss säga att det här var min bror och min svägerska. Och jag flyttade in och bodde ihop med dem och deras ungar. Trots att det ju kanske skulle vara ganska ekonomiskt och mycket mindre ensamt och mycket mer bekvämt för oss alla. Kärnfamiljen är alltså egentligen mycket en historisk nyhet som kom med borgarklassen på 1800-talet. Men i Sverige så har vi gått på den, kanske mer än några andra, som den enda riktiga livsformen. Vi har under de sista århundradena satsat på att bygga upp hela samhället kring den. Här är till exempel hemma hos den svenska indexfamiljen på 1940-talet. Det här är bara ett av Socialstyrelsens många olika påfund för att undersöka hur vi svenskar lever. Kärnfamiljen alltså som den givna normen. Men nu minskar antalet kärnfamiljer i Sverige generation efter generation. Enheten mamma, pappa, barn kanske inte alltid fungerar som den ensamcell som den ofta blir i vårt moderna samhälle. Avsågad från sin omvärld i en lägenhet eller en villa utan så mycket stöd från grannar, släkt eller omgivning. Det är kanske inte konstigare än att ett kugghjul inte fortsätter snurra på egen hand om man tar loss det ur verket. Den svenska familjen, det är mycket intressant företeelse, för att det är många inom Sverige, och jag kan tänka själv att det är ingen prioritering. Om man pratar till folk från andra länder, man ska säga till exempel USA, man tycker att det är väldigt familjeorienterad kultur. Eller i Mellanöstern. Men när jag frågar folk från andra länder, oftast den första de påpekar att det är Sverige som är väldigt familjeorienterad. Jag säger, men hur menar du? Det är liksom, det är staten som bestämmer så mycket. Jo, de säger, men tänk att ni har pappa ledig, barnbidrag, stöd för mammor. Det är allting, det är så mycket stöd för att just familjens välbefinnande. Det här landet har ingen jättestark familjekultur. Familj är inte en myt på samma sätt. Men jag tror att det är precis tvärtom. Jag tror att Sverige har en otroligt modern och flexibel nyskapande idé om familj. Som är att ja, du kan ha en familj som bygger på nya begrepp där du kan vara skild och ändå ha relation med någon annan och dennes barn, och det finns alltså en helt ny idé om familj som är mycket mer öppen. Men om vi i Sverige faktiskt har ett nytt och mer modernt familjetänkande, så måste ju det ha sin grund mycket i den svenska jämställdheten. En ogift kvinna, hon är inte längre någon nucka som sitter på glasberget. En frånskild mamma, hon kan leva ett spännande singelliv varannan vecka när barnen bor hos sin pappa. Men att kvinnan kom ut på den svenska arbetsmarknaden och därmed blev mer jämställd än tidigare, det var kanske inte alltid resultat av det där aktiva kvinnofrigörelsetänkandet som vi föreställer oss. Det behövdes allt mer folk ute på arbetsmarknaden med den högkonjunktur som kom på 50- och 60-talet.
är en alldeles vanlig dag 1962, för övrigt året innan jag själv föddes. Och vi är på Femmans spårvagn i Göteborg. Men det är ändå någonting som inte riktigt stämmer. Nästa. Hörde ni? Det är en kvinnlig spårvagnsförare. Det här, det känns väldigt ovant för oss som har åkt den här turen många gånger. Men vi kommer att få vänja oss. Det kommer att komma kvinnor i massa såna här mansdominerade yrken. Och hemmafrun som vi är van vid, hon kommer praktiskt taget att bli utrotad. Och det är bara på ett par decennier. Berätta, var du ute efter att självförverkliga dig? Eller, alltså, hur fick du egentligen den här idén? Jo, jag tyckte när de annonserade i tidningen att de skulle ha kvinnliga konduktörer. Då tyckte jag det verkade käckt och jag tyckte det var roligt att få komma ut och träffa folk och sådär. Men du får för din man, för din familj? Nu har de accepterat det. Nu tycker de... Nu har de inte sett så mycket om det längre, men i början tyckte de det var tråkigt att inte vara hemma på kvällarna. Men de har vänt sig vid det nu. Och på några årtionden så har kvinnorna i Sverige helt kommit att identifiera sig med sin yrkesroll och ingenting annat. Kvinnor är inte stolta i Sverige av att vara mammor. De tycker inte värdefullt att kunna säga att jag tar hand om min familj eller min mamma eller min svärmor. Där förlorar man lite. Man ska direkt säga att jag jobbar. Jag jobbade när jag ammade och jag jobbade 2 veckor efter förlossningen. Och det är den där prestationsångesten i Sverige som präglar oss. Det tycker inte jag känner så mycket i Spanien. Där är man stolt att vara kvinna, vara feminin. Man är stolt av att vara mamma och att ta hand om sina barn. Det saknar jag i Sverige. It strikes me it's much more socially acceptable for me to say I'm taking time off because I'm burnt out with stress than it is for me to say well I'm not working at the moment because I'm focusing on my children and I feel very unemancipated sometimes. Särbeskattning som vi är rätt ensamma om att ha i Sverige. Det innebär att man stöder individen lite grann på familjens bekostnad. Det är helt enkelt så att var och en räknas för sig ekonomiskt sett. En familjemedlem kan till exempel få arbetslöshetsunderstöd trots att en annan i familjen har arbete. Man utgår inte från att det är familjen som ska försörja sig utan från att det är var och en som ska göra det. Man får också barnbidrag och studiebidrag oavsett vad föräldrarna tjänar. Allt sammans för att kvinnor och barn inte, som så ofta traditionellt, ska vara beroende av mannen i familjen. Varje människas rätt alltså. Men offrar vi familjen helt för att nå dit? Alltså det har ju varit ganska trendigt att framställa familjen som någonting ondsint och förtryckande. Och man har lyft fram de negativa aspekterna av familjelivet väldigt mycket. Vilket har ju då gett folk en känsla av att det är nästan inte okej att säga att man faktiskt gillar det här. Därför att familjevärderingen har på något sätt blivit förknippat med någonting väldigt mossigt. Man förväntar sig att familjen i grunden är ojämlik. Ja, alltså ja. I olika grader ond, men i alla fall ojämlik, ja. en så att säga föråldrad institution. Men egentligen så innebär ju den här svenska lagstiftningen mer eller mindre uttalat att man ska slå undan benen på den klassiska traditionella husfadern, patriarken som bestämmer över sin familj och så vidare. När då det kommer människor från andra kulturer och flyttar hit till Sverige, så har de väldigt mycket av sin trygghet i själva familjen. Och där är då patriarken eller husfadern, han är en slags symbol som samlar den här tryggheten. Och när man då kommer till Sverige så innebär den svenska lagstiftningen att man genast så att säga satsar på att sätta krokben för den här killen. Han ska inte få längre få bestämma över sina familjemedlemmar på det sättet han har gjort. Han ska inte längre vara det här överhuvudet och så vidare. Vilket måste ju leda till att ganska många människor upplever det oerhört frustrerande. Man kan väl säga så här att det är väldigt frustrerande för männen. Just faktiskt. Det. Första hand. För kvinnorna är det oftast väldigt skönt. Tror jag inte det är fullt så frustrerande. Nej. Och därför, inte. Och i och med att kvinnorna upplever den här wow, jag kan få göra vad jag vill lite grann och jag kan få frigöra mig och min plats är inte automatiskt i hemmet, så blir det ju oerhörda krockar i de här familjerna. Ja. Och det vittnar ju också många socialtjänster om, där de här frustrerade männen plötsligt har förlorat sin plattform som de alltid har haft. Ja, just det.
Och nu inte alls kanske är auktoriteter längre och deras döttrar gör vad de vill lite grann och så. Och... Men när de här problemen väl kommer upp så, att säga, så känns det som att vi är lite otydliga i Sverige med att vi har ändå gjort ett val när det gäller lagstiftningen. Individen går före familjen. Det har man inte i de flesta kulturer. Jag tror att det finns en otrolig rädsla i detta, vilket också är lite svenskt för att vara ängslig, för man vill inte trampa någon på tårna. Mm. Man är väldigt rädd för att framstå som kanske inskränkt, möjligen rasistisk. Icke-bildad och framförallt icke-tolerant och icke-integrationsvänlig. Mm. Som att man är väldigt, väldigt mån om att människor ska få behålla sin särart, men samtidigt så dräver man dem i huvudet med så här gör vi. Och då, ja, exakt. Och det är lite svårt, liksom ja, precis, det är lite svårt att låtsas att man hjälper människor behålla en särart som man samtidigt har lagstiftat emot. Ja, precis. Men där har vi en väldigt bra sak som jag tror aldrig kommer backa från, vilket jag tycker är att faktiskt Sverige är ett föregångsland, och det är ju lagen mot barnaga. Där är ju Sverige ledande, vilket jag är väldigt, väldigt stolt över. Ja. Från imorgon är också agan förbjuden. Då säger lagen att barnet inte får utsättas för kroppslig bestraffning eller annan kränkande behandling. Det innebär att det också blir förbjudet att låsa in, hota, skrämma eller förlöjliga barn. Och bakgrunden till det här är att en nära nog enig expertis förklarat att den formen av bestraffningar inte tjänar något till. Barnen tycker naturligtvis att den här lagen är bra, men meningarna bland föräldrarna går isär. Har du fått smisk någon gång? Ja. Är det inte bra? Nej. Finns det bättre sätt att uppfostra barn, menar du? Det vet jag inte. Vad säger du som förälder? Ja, det måste nog finnas, tror jag. Men jag tror en smisk på stjärten är befogad ibland. Jag tror det. Människor från andra länder och kulturer, de är ju helt chockade över denna lag. Ja. Till exempel mina forna vänner i Tjeckien, de kan inte förstå. De frågar sig, men hur uppfostrar ni barnen? Mm. Ja, exakt. Vi talar med dem och vi försöker visa det rätta och vi är pedagogiska. Mm. Ja, men vad gör ni när de inte lyder? Hur kan ni få dem att lyda utan att slå dem? Mm. Hot och mutor. Men det räcker ju inte då i deras ögon. Om du inte lyder nu så blir McDonalds-besöket inställt. Eller åtminstone uppskjutet ett par dagar. Eller så får du äta på McDonalds varje dag. Agan, det var en del i föregående generationers fostran inför vuxenlivet. Idag så vill vi överhuvudtaget inte bli vuxna. Ordet vuxenpoäng, det är ett nyord i svenskan. Och det är inte helt positivt att ha hög vuxenpoäng. Storhandla, bo i radhus och äta parmiddagar. Det är lite fult att bli vuxen nämligen. Och bli som sina föräldrar. Förälder, ja, det blir man överhuvudtaget allt senare i livet i dagens Sverige. Snittåldern på en förstföderska, den har ökat dramatiskt och ligger nu faktiskt över 30 år. Framförallt är det i storstäderna som man föder barn allt senare. På Östermalm i Stockholm så kan snittåldern i en nybliven mammagrupp ligga någonstans mellan 35 och 40. En ålder där man i många andra kulturer börjar bli mormor eller farmor. Ja, jag är 47 år. 35, 26, 35, 30, 32, 32, 38, 32. Men det här är ju en aspekt utav den, att den moderna människan så att säga kan skilja på sex och fortplantning. Man har inte sex för att skaffa barn, utan man har sex för sin egen njutning, och man skaffar inte barn för att ha för att ha någonting med sex att göra, utan man skaffar barn för barnens egen skull. Det är inte något resultat av något gökande efter folkparksdansen eller något annat heteronormativt. Utan det här är saker som hålls isär, och det märks väldigt tydligt i den svenska statistiken och i allt. Ja, och läkarna spår ju att det här infertilitetsepidemin då, som man kallar det, bland de här välutbildade paren som i princip har allt det materiella och som väntar med att skaffa barn när de har rest färdigt, festat färdigt, umgåtts färdigt. Levt färdigt. Levt färdigt, som man säger. Ja. Liksom att skaffa barn, det är döden. Ja. Då tar livet slut. Att det kommer ju bara accelerera. Man ser en tickande bomb. Man är lite bekymrad för detta. Och nu har man till och med kommit så långt att man vill komma med rekommendationer till par som är i den här kritiska 30-årsåldern. Att man säger så att du vet väl att infertilitet minskar drastiskt efter 30.
vi har alltså motsatta problem som man har i väldigt många andra länder. Alltså där man har problem med att tonårsföräldrar och såna här saker, att barn, man får hindra barn från att börja pippa utan preventivmedel och sånt där. Men i Sverige så är det tvärtom. Här får man skjuta på folk när de är över 30 och säga så här, men, är det inte liksom, dags att debutera ja, nu? Ja, precis. Allt det här snacket om vuxen som någonting främmande, det är ju ett sätt att försöka tänja ut den här åtråvärda ungdomen. Det är lite som jag själv försöker tänja ut min egen ungdom så att jag fortfarande vid 43 års ålder ska kunna åka på någon rockfestival i avklippta jeans och snäckhalsband. Men varför gjorde då inte våra förfäder likadant? Varför drog inte de ut på ungdomen? Därför att då fanns det nästan ingen ungdomskultur att hålla på att dra ut på. Den kom först med efterkrigstidens välstånd. Unga som hade pengar att göra av med och började forma nya stilar, nya ideal. Vad hänger egentligen ihop med vår enorma hyllande av ungdom, som du ser det Peter, alltså att vi är så ungdomsfixerade idag? Jag föreställer mig att det finns ett tydligt samband mellan att i kulturer där familjen har ett högre värde, där har också traditioner ett högre värde, och lyssna på farfar och han vet och såna här saker, och den kulturen präglar inte oss i Sverige, och att det måste hänga ihop lite grann med den generella ungdomskulturen. Men jag vet inte riktigt vad som är hönan och ägget, vad är det som driver det hela? Nej, det där är ju svårt att veta också, men man kan, alltså, det är ju väldigt ändå lätt att tänka sig att i en värld som är väldigt traditionell, alltså som bygger på traditioner, vi gör som vi har gjort tidigare och så vidare, där har givetvis den äldre generationen, farfar och farmor, där har de ett helt annat värde, därför de vet hur det här, de vet hur det här funkar. De vet, ja, men de vet hur samhället går till. De har levt länge, så de har sett och de har perspektiv. Och det, i smarta kulturer skulle jag vilja säga, så är det här väldigt värdefullt. Medan i kulturer som är lite så där tveksamt smarta, jag vill inte säga några, men där avfärdar man och föraktar detta. Och som symptomatiska, jag tycker, är till exempel ett stort företag som avskedade allihopa över 35. Rakt av. Så att alla över 35 fick gå, för då var han för gammal och för trångsynt. Mm. Och jag kan tycka att det där, alltså den åldersrasismen som jag upplever faktiskt florerar på ganska många håll i Sverige. Jag tycker den är lite skrämmande. Men det måste vara en del i hela den... Absolut. Att är förändringstakten i samhället väldigt, väldigt snabb, moderniserar man väldigt mycket och slänger ut det gamla, då blir det ju också så att då har man inte så mycket användning av de gamlas kunskaper. Utan det blir tvärtom. Då blir givetvis att den här kunskapen som de gamla besitter, den har inget större värde. Ibland kan den till och med vara ett problem. Mm. Så att kom nu inte farfar och farmor och berätta hur det här ska vara, för vi vill inte ha det så där längre. Nej, just det. Vi tvingar knappast våra barn att umgås med sina far- eller morföräldrar idag. Snarare tvärsom, att man skyddar dem om man tycker att de inte ska behöva sitta och ha allt för mycket tråkigt med mormor i soffan där hon ska hålla på och gagga om hur det var på 1920-talet. Våra barn har ju mycket andra viktiga saker att tänka på med sina läxor och sin framtid. Under tidigt, sent 1800-tal, tidigt 1900-tal, då vill ju fortfarande tonåriga pojkar se ut som medelåldersmän. Ja, exakt. Medan nu vill medelåldersmän se ut som tonåriga pojkar. Ja, exakt. Det har man vänt på hela steken. Men jag kan tänka mig att det finns ytterligare en sak som gör ungdomen så viktig då. Det är en ålder då man har rätt att fantisera hela tiden. Man lever hela tiden i sitt drömda jag.
Alltså just att, jag tänker på allt det jag ska bli. Ja, jag ska bli något inom media eller bli astronaut eller vad som helst. Så att det är en fas då så stor del av ens existens är i framtiden på något sätt. Medan som vuxen så är man ju där. Då har man framtiden bakom sig på något sätt. Då går det inte längre att leva i drömmen längre. Det är en drömtillvaro. Alltså, man är inte längre ung och lovande. Nej, beslutar man bara vid 45. Vad du säger, Peter, det är alltså egentligen att i ett samhälle där vi har väldigt stora möjligheter att välja vad vi ska göra utav vårt liv, där försöker vi på alla sätt skjuta upp det här valet, avgörande valet. Och därmed så blir saker och ting som associeras med det här, att ha gjort det här valet. Och allt ifrån att storhandla eller ha inneskor på sig eller dricka lättöl till maten, det börjar bli sånt som, ja, men det är hög vuxenpoäng. Därför att det tillhör det här livet när man har gett upp den stagnerade vuxendomen. Men i själva verket så kanske det hela har ganska mycket att göra med att det man verkligen är rädd för, det är att välja sitt liv. Och där ser man någonting också som avspeglar sig i svenska språkbruket. Tidigare har man identifierat sig med det val man har gjort. Jag är lärare, jag är läkare eller jag är sjuksköterska eller någonting sånt där. Idag så säger man, jag arbetar som lärare. När låg du med en pojke första gången? Nej, jag var 14 år. Traumi? Problemi morali? No, che roba è? No, invece ricorda che non provò niente, in fondo lo conosceva soltanto da qualche ora. E perché lo fece? Boh, non lo sa. Così. C'è sempre un così, un non so, sospeso nel cielo morale di ogni donna svedese. Meno male che ha finito il suo turno, mette via il taccuino e se ne va a casa. Ma che casa? La nostra poliziotta è andata a fare straordinari di nudo. Dopo lavoro a tariffa oraria in uno studio fotografico. Breve storia di Ulla, ragazza moderna di famiglia borghese, che in un certo modo è il simbolo della Svezia di oggi. Padre già imbalsamato, madre rassegnata. Ulla ha un ragazzo, questo qui, per ora, poi magari cambierà, affari suoi. Così mammina tira fuori il suo più bel sorriso e serve il caffè a letto ai due piccioncini. What has formed the image of Sweden in the United States? To my opinion, it would be sex. The sex films. Sex is painted all over every street and every corner you can see. Varför tror omvärlden att Sverige är ett syndens näste? Ja, man kan peka på åtminstone två viktiga milstolpar. Sverige införde som första land i världen obligatorisk sexualundervisning i skolorna i mitten av 1950-talet. Och på grund av en informationsfilm 1969 så sprängde vi också alla vallar när det gällde tidigare censurlagstiftning. Och det blev faktiskt tillåtet för första gången att visa autentiska samlag och erektioner på film. Notera att det alltså i bägge fallen inte handlade om porr utan om förnuft, information och upplysning. Ja, här ligger de och lägger grunden, kan man säga, till ryktet om den svenska synden. Den här scenen, den ska vara med i en film som heter Kärlekens språk som kommer ut 1969 och som kommer att väcka ett enormt rabalder. Men det här, det är inte som ni tror någon slags renodlad hårdporr, utan det är visserligen ett samlag som genomförs här på podiet, men det är ett vetenskapligt kliniskt samlag övervakat av samtidens absolut största experter. Det är ju först på senare år som man har börjat resonera mer kring ordet petting.
Det är Maj-Britt Bergström, där sitter Inge och Sten och här sitter Sture Kullhed. Och nu har det här med expertis och sånt där, det har också kommit in på sex- och samlivnadsområdet. Det här är ingenting som man ska sköta själv hemma i sängkammaren längre i tystnad. Utan nu så ska man ha kunskap, kliniska analyser, vetenskapligt utprovade lösningar på saker och ting. Om vad som är rätt och fel och fram och bak och sånt där som man tidigare bara helt planlöst, amatörmässigt har famlat sig fram i. Nej, och det beror ju på det att om penis inte är nära eller i vagina så kan ju inte heller någon sperma vid orgasmen ge upphov till en graviditet. Nej, vi får inte komma in i slidan. Nej. Det var faktiskt Ingvar Carlsson, sedermera statsminister i Sverige, som fick ta det här känsliga beslutet att låta kärlekens språk passera censuren. Det är efter att censurchefen själv sett filmen 2 gånger och därefter plötsligt måste ta 3 dagars semester. Är det här internationella ryktet om den svenska synden egentligen baserat på lite sånt här svenskt snusförnuft? Att det är ingenting att hymla med och nu får man lov att lära ungdomar och så man skyddar sig och såna här saker? Jag tror att det har en hel del lite grann med vår attityd att göra, att vi är kanske lite mer frispråkiga, och det ser man ju då på barnböcker bland annat där man visar saker, hur barn blir till så utan problem och sådär. Mm. Men sen så tror jag klart att svenska synden i Sverige är ju inte så aktuell. Det är ungefär som French toast äter man inte i Frankrike och svensk synd har vi inte i Sverige, utan det är liksom en bild. Vinbröd äter man inte i Wien utan i Danmark. Mm. Exakt. Så att, men jag tror att det har att göra med att svenska kvinnor faktiskt har en lite mer avslappnad syn på sin sexualitet, eller ganska mycket mer avslappnad syn på sin sexualitet. Man åker utomlands och man tar för sig. Kanske, ja. Det finns en del äldre stråk i svensk mentalitet där just det här med nakenhet är inte fullt lika skuldbelagt. Alltså då talar vi bland bönder som i borgarklassen. Och i och med att det är ett bondeland så länge, man är inte så fasligt noga med det där med nakenhet och sånt där. Och det är ofta så helt enkelt, det är av nödtvång. Där sover hela familjen i ett och samma rum och så vidare. Att man tillåter till exempel att folk som ska gifta sig, de får träffas före, som är ju en sån här väldigt nordisk sed. När du då möter den här sociala ingenjörskonstens inställning till sexualitet och fortplanning som är väldigt förnuftsstyrd sådär, och delvis väldigt, väldigt bra. Den ska vi vara hemskt glad för, just det här med vad det gäller preventivmedel man måste upplysa om. När de här två finns stråken, absolut ingenting att skämmas över. Så mycket i alla fall. När de här två stråken möts så tror jag det uppstår någonting som gör att Sverige lite grann hamnar i den här, det som kallas framkant vad det gäller sex. En del av den svenska sexuella frigjordheten i den grad vi har en sådan, den hänger ju ändå ihop med just individualism och självständighet och i det här fallet kvinnans frigörelse. I Sverige tar man några viktiga steg på 60-talet. Man förbjuder våldtäkt inom äktenskapet till exempel 1965, vilket är ett sätt att markera att kvinnan äger sin sexualitet helt och hållet. Även om hon har gift sig med någon så har inte han någon rättighet. Det är ganska många kulturer som inte så att säga skulle tänka riktigt på samma sätt, utan att mer att kvinnan har plikter mot man och så. 1962 så kom Kristina Michanek med en intressant bok. Hon var första som sa: kvinnan har rätt, i alla fall på vårt kulturella område, kvinnan har rätt till sitt eget, till sex bara för njutningsskull. Och det är ju ett led i en jämställdhet. Självklart så var p-piller och preventivmedel en förutsättning för och fria bort. Men man undrar ju lite om vi svenskar verkligen har en sådär modern syn på sex som vi själva och även omvärlden verkar tro. Vi har ju en väldigt officiell moral. Det märker jag till exempel när det handlar om otrohet. Mm. Om man då som rådgivare inte alltid fördömer det här, då blir man inte välsedd, kan jag säga. Utan finns då blir det andra kulturer som accepterar otrohet mer än vad vi gör i Sverige? Och inte då, jag talar inte bara om personalfester då, utan i det riktiga livet. I det riktiga livet. Alltså jag har väl en känsla av att det finns en hel del samhällen där man kanske tycker att det är väl inte hela världen, utan det är väl så att ja, det kanske ingår, kanske ingenting som man framhäver och tycker är fantastiskt, men att man ser lite mellan fingrarna och så. Men man behöver kanske inte skilja sig för varje snedsteg, medan här är det så att man nästan bör göra det för att markera att det här var fel. Okay. Jag kan nästan ha den upplevelsen att det är en moral som har skärpts.
Alltså, absolut. Det är markerat hårdare vissa typer av gränser. Och det tycker jag är en intressant kombination. Ja, när vi, alltså, när vi har man är friare, när vi har friare sexliv i Sverige och får byta partner och får så att säga knulla runt, som det heter på modern svenska faktiskt. Det får man säga i tv nu till exempel. Då kanske också den motsatta sidan av det skärps, nämligen att om vi ingår en relation med någon annan, då skärps istället kraven på det hela, på att vi ska vara trogna och ha en beständighet. Men vad är den vanligaste, vad märker du om den svenska mentaliteten i de brev du får så att säga? Vad är vanliga frågor det handlar om? Alltså det handlar ju väldigt mycket om ensamheten. Det märks ju då att det är glest mellan hushållen och det är mörkt och det är kallt och det är lite ödsligt. Och de här mesta antalet singelhushåll, alltså alla är ju kanske inte där självvalda singlar för att de tycker det är så himla kul att äta inte sin bara vara ball och vara inplastade pannbiff och vara Sex and the City cool och dricka Cosmopolitan. Utan det handlar också om att man inte får tag på någon rent bokstavligt. Det kan också handla om att man faktiskt inte har hittat en partner. Man kan se att den romantiska kärleken som fenomen och begrepp, den får sitt stora genombrott ungefär samtidigt liksom när sekulariseringen börjar sätta in. Och det är uppenbart att kärleken, den romantiska kärleken ersätter lite av religionen. Kärlek som ideologi. Ja, till del finns det. Men att väldigt många av de här energierna som tidigare fanns så att säga, i den religiösa sfären, de har lite grann strömmat över, bland annat tror jag lite grann till kärleken, att vi går till en partner och förväntar att den där stackars människan ska uppfylla förväntningar som är omöjliga. Och frälsa frälsa oss. Och vi går också till ett förhållande med en omöjlig förväntning, nämligen det här att det ska vara fulländat. Mm. Ja, för man kan ju säga också att på 1800-talet så handlade ju alla låtar om Gud och det här med psalmerna och så vidare. Och idag så handlar det bestämt om kärlek. Så det kanske tyder på att det är samma sak. Öppna din dörr och säg att du vill ha mig här. Säg att du inom dig bör bara kärlekens rör. Det är lustigt med begreppet den svenska synden. För vad betydde egentligen synd för våra förfäder? Att tänka på den egna njutningen, att själviskt hänge sig åt sina lustfyllda drömmar och fantasier. Det är ju sånt som vi idag tycker är helt självklart. Men synd, det är alltså snarare en mänsklig rättighet idag. Det är en del av det självförverkligande som hör till det moderna Sverige. Det är en filosofi där inte bara sexuell njutning utan bredband, utlandssemestrar och ett barn som infinner sig i rätt tillfälle i livet tillhör rättigheter. Sverige är överhuvudtaget ett land där man oftare pratar om människors rättigheter än om deras skyldigheter. Och det är lustigt att tänka på att det där fria sexlivet nog är en förutsättning inte bara för singelsamhället utan kanske också för att vi överhuvudtaget ska kunna infria våra drömmar. För om man i Sverige fortfarande var tvungen att gifta sig för att kunna få sig ett ligg, ja, då skulle vi nog vara tvungna att ha mycket mer tålamod med vår partner och stå ut med dem hur många smörbluppar de än lämnar i marmeladen. Ja, hej, jag skulle vilja bli kopplad till någon som har hand om mänskliga rättigheter. Ja. Nej, jag vill bara kolla lite att jag inte blir utsatt för någonting så att säga. Eller att det inte är några rättigheter som jag inte vet om, som jag missar liksom så att säga. Ja, inte vet jag. Alltså, om det är några rättigheter som jag har som jag inte har koll på så att säga, så vill man gärna veta det va. Mm. Ja, just det. Tack så mycket. Ja, jag väntar. Kanske man kan få ställa några frågor när det gäller livsmedel och hygien till er. Vad är det du har där för någonting, Eger? Vi har här en icke-fabrikstillverkad kyckling som vi ska undersöka bakteriologiskt här nu ändå. Ni är lite testpiloter när det gäller sån här livsmedelshygien. Mm. Vad ska du göra med den där då? Ja, nu kommer vi först att skära upp den i mindre delar. Sen det var ju det du undersökt för sig på vanligt bakteriologiskt sätt som man gör när man odlar produkter.